Fächer. Nice. Snyggt. Vilken jävla kombo. Ja, vänta, jag kommer igen. Jag trodde vi får pusha upp, annars kommer han komma bakifrån. Ja. Vänta, jag har 17 HP. Vart var han nöjda? Jag dog. Nuking US Army team in 8. Vad är det här? What? Den här var ju typ populär på typ competitive i det här spelet, för den var ganska bra på det. Det är typ... Vad fan hände? Åh, fy fan vad roligt det där såg ut. Jävlar! Gollum!